Hörrni, kära vänner, med mig på scenen har jag dagens moderator, Johanna Koljonen. Hej! Författare, kritiker, vad kan man säga mer? Lite sådär personlighet. TV-lekperson. Ja. Kan vi inte ge Johanna en varm applåd, tycker jag. Tack, det är härligt att vara här och jag kan ju, jag har ju liksom ett manus här och tur är väl det för att jag, man kan ju få lite feeling när man lyssnar på Alice och är lite så här gåshud och lite gråtig samtidigt, känner jag. Vad har du, Lars, för första reaktioner? Nej, men väldigt mycket. Det är ju givet hur Alice ger uttryck för att det vi gör, det vi arbetar med, betyder väldigt mycket i vår tid. Det är utan tvekan så. Och bara det faktum att kulturministern nu och regeringen väljer att lyfta fram kulturarvsfrågorna som så prioriterade och så centrala i regeringens politik känns för mig oerhört inspirerande, oerhört angeläget. Det är viktiga frågor i vår tid. Det är viktiga frågor om vi ska bygga ett hållbart samhälle. Ett samhälle som förmår att hålla ihop, tror jag, på sikt. Inte minst socialt. Nu så, det är liksom som vi öppnar höstmötet nu, men det har ju börjat redan igår för väldigt många av er. Många har säkert varit på de inspirerande utflykterna eller på det roliga minglet. Men när vi nu har den här möjligheten här, så tänkte jag att vi ska försöka prata också lite om specifikt vad som händer idag och om årets tema och sådär. Men rent konkret, vad är skillnaden mellan den här dagen och morgondagen? Ja, den här dagen är väl lite mer, ska vi säga, inspiration. Vi rör oss lite högre upp, lite närmare molnen och sådär. Men under morgondagen så är väl tanken mer att vi ska komma ner och bli lite mer konkreta. Kanske kunna plocka ner en del av det här. Vi har ju imorgon två stycken visionsworkshoppar. En på förmiddagen och en på eftermiddagen. Där vi verkligen ska göra verkstad utav mycket av de här tankarna och idéerna som vi pratar om idag. Och försöka plocka ner och på något vis baka in i den fortsatta processen som vi har nu. Vi på Riksantikvarieämbetet tillsammans med Länsstyrelsen när det gäller att lämna ett underlag till regeringen för den här kommande kulturarvspropositionen då, som Alice har flaggat för. Jag tycker väldigt mycket, vad jag hörde dig säga är, om det känns lite flummigt framåt eftermiddagen så drabbas inte av panik. Vi kommer att få in det i verksamheten. Exakt, om man får sova på det under natten sen så kan man kanske vara mogen och ta sig an det under morgondagen. Ja, men vad perfekt. Du nämnde det här visionsarbetet som pågår. Hur upplever du att det är kopplat till de här händelserna, politiska skeendena som vi pratar om här idag? Ja, men det är ju direkt kopplat till det, naturligtvis är det så. Vi har ju fått det här visionsuppdraget från regeringen tillsammans med Länsstyrelsen. Jag vet att det är många från Länsstyrelsen här idag, det är jag jätteglad för. Men vi ska ju inte göra det själva på något sätt, utan tanken är ju att vi ska samverka med väldigt många olika aktörer som på något vis har en roll i kulturmiljöarbetet, i kulturarvsarbetet. Och det är ju lite grann syftet med de här dagarna också i någon mening, att vi ska kunna prata oss samman där. Och det som jag sa, så kommer det här att spelas in sen. Vi ska ju leverera det här uppdraget redan i mars nu till regeringen, och det ska då spelas in som ett underlag till den här kommande propositionen i tanken. Så att det är ett viktigt arbete. Det här politiska läget i världen ger ju avtryck i Sverige med både våldsdåd och medmänsklighet och spänningar mellan olika grupper. Och jag tänkte på att det känns som att vi lever i en period där våra självbilder, oavsett vilka grupper man tillhör, utmanas väldigt mycket. Idéer om vad det innebär att vara svensk och vilken typ av händelser som överhuvudtaget är möjliga i ens land. Jag tror att många blir liksom utmanas också i den bilden, berättelsen om oss själva varje dag. Hur påverkar det ert arbete? Ja, men det här är ju viktiga, fundamentalt skulle jag vilja säga att det påverkar vårt arbete. Det är ju så, precis som du säger, att vi lever med väldigt, vi nås av väldigt många olika bilder av vad som händer där ute nu. Det är fruktansvärda bilder emellanåt. Det är nedbrunna flyktingförläggningar, det är väldigt, väldigt många människor på flykt. Det är våldsdåd av olika slag, men vi nås också av den andra delen, den här medmänskligheten, hur människor faktiskt ställer upp för varandra och hjälper varandra, tar hand om varandra i en sån här svår situation, välkomnar flyktiga människor som har det svårt till vårt land. Men det är ju inte bara det här som händer, utan samtidigt så lever vi också i en värld där tankar och idéer rent generellt rör sig snabbare över gränser och över jordklotet och sådär. Så att vi är ju inte bundna på samma sätt av de här geografiska gränserna som vi var förr i tiden.
Vi har kanske inte, som man ofta hade förut, en väldigt tung och specifik relation till en plats. Vi kanske har relationer till många platser i vårt liv. Och som Alice var inne på, vi har inte heller bara en identitet. Vi är ju inte en så person i alla lägen, utan vi rör oss ju mellan olika identiteter hela tiden. Och det är klart att allt det här påverkar naturligtvis sammantaget hur människor förhåller sig till kulturarv och hur man kulturarvar. Ett lite nytt begrepp som har kommit in i diskussionen på senare tid, som har plockats upp av museiutredningen och annat. Men kulturarvar. Man, kulturarvar. Kan inte förklara det för en lekman. Ja, jag ska försöka. Alltså, det handlar ju om hur vi, så att säga, samspelet mellan människor och kulturarv. Hur vi alla använder oss av olika spår från historien för att forma identiteter, för att skapa sammanhang och förståelse i nuet. Det är ett verb, det är någonting man gör. Det är någonting vi gör hela tiden, på olika sätt. Men jag funderar, alltså, du nämnde det här att det accelererar så mycket. Jag blir lite fundersam, för att ändå när jag tänker på kulturer så handlar det ju ändå om så här saker som är 100 år gamla eller långa skeenden, eller kanske som bäst så tänker man så här, alltså, traditioner som känns uråldriga men som när man läser på lite visar sig vara kanske bara några årtionden gamla eller någonting sånt. Men nu så känns det ju som om vi har ett nytt liv var tredje år. Och jag tror inte att det bara är så här, vilken ålder man har. Hur ska de här korta faserna, eller hur ska ett förändringstillstånd kunna kodifieras som någonting som kan bevaras? Jag tror att en liten enkel fråga. Nej, men jag tror att en rejäl utmaning vi har, det är att erbjuda en mångfald av kulturarv, en mångfald av kulturmiljöer som gör det möjligt att berätta väldigt många olika berättelser. Vi ser ju det att i allt det här som händer så formas ju Sverige om, och svenskheten blir någonting annat. Och det är en process, det är inte någonting statiskt. Det finns ingen sån kärna någonstans av svenskhet, utan det är en ständig förhandling, kan man säga, i samhället mellan olika parter. Och då tror jag att det är otroligt viktigt att det finns en mångfald av kulturmiljöer och kulturarv att förhålla sig till. Och att vi faktiskt hittar bra former för att använda historia, använda kulturarv i nuet, som Alice sa, inte exkluderar och inte försöker få oss tillbaka till någon sorts tänkt kärna eller en idealtid så där längre tillbaks. Ja, var den sen skulle vara, eller liksom 1960-talet. Alltså, ja, det blir väldigt konstigt. Ja, det här temat för idag är kulturarv, identitet och nationalism. Personlig fråga, vad får du för bilder i huvudet av de orden? Oj, ja, men man får ju väldigt många. Alltså, det där är ju tre enormt stora ord i vår tid. Kulturarv, identitet, nationalism. Det är ju ord som vi skulle vart och ett kunna ägna veckovis åt och liksom dissekera och förhålla oss till. Men det första jag tänker på, det är väl hur otroligt beroende de orden är utav varandra, och hur centralt just kulturarv är i relation till identitet och även nationalism. Och det, för mig stryker det väl egentligen bara än mer under vikten utav att vi tillsammans under de här dagarna diskuterar de här frågorna och reflekterar över hur det vi jobbar med, den materia vi jobbar med, faktiskt är en central del. Alltså, jag är övertygad om att kulturarv, hur vi förhåller oss till kulturarv, hur vi kulturarvar, det är en nyckel till att vi kan bygga ett Sverige som faktiskt håller ihop i framtiden. Så de tankarna får jag. Det tycker jag låter fint. Och också lite obekvämt också. Ja. Som att det här inte, att de här termerna inte, alltså, att det är svårt att närma sig dem med den sån odelade positivitet som man kanske hade gjort för inte alls särskilt länge sedan. Ja. Men jag tror vi ska inte vara rädda för konflikter heller, utan de ska nog få finnas där. De kanske måste få finnas där, och det kanske måste skava lite grann i processerna. Det jag tror vi ska vara mera bekymrade över, det är om vi stänger ute stora grupper utav personer eller ett stort antal personer ur den här dialogen och den här processen. Jag tror vi behöver ha högt i tak i någon mening så att vi kan nå väldigt många med den här typen av dialog. Det låter mycket klokt. Jag tänkte att vi ska kolla lite vilka som är här idag. Jag har fått en liten lista på olika grupper som kan tänkas vara representerade. Kan inte ni vinka om ni kommer från en kommun? Oj. Kul. Det var jättemånga, vad härligt. Länsstyrelse. Fantastiskt. Museum. Kul, välkomna. Arkitekter.
Några enstaka? Ni får vinka jättemycket. Så de andra som precis behöver en arkitekt kan vända sig till er direkt. Hej, hej. Kanske universiteten? Ja, och vad roligt. Vi tror inte att det kanske är så många. Härligt, kul. Cool. Välkomna. Kulturarbetare övrigt. Också väldigt många, vad roligt. Det här båda är väldigt gott för samtalen. Ni har förstås självklart också möjlighet att diskutera med varandra och dela dagen med kollegor annorstädes och den stora världen där ute genom sociala medier. Så jag vill bara påminna om detta, om vår hashtag som är hostmote på Twitter eller vad man nu väljer att använda. Under några tillfällen under dagen så kommer vi också att få lite stämningar från rummet av Emil Schön. Emil, är du här? Ja, jag är här. Hej, är jag här? Ni får på Emils mikrofon. Hallå? Jag trycker på knappen också. Så. Är jag här? Nej. Vi ser i alla fall att du fysiskt är här. Det är väldigt bra. Jag springer bara till... Du är på. Är jag på? Oh. Oj, ja. Välkommen. Välkommen så. Emil. Hej. Nu ska jag inte bråka med mig. Jo, det är... Härligt här nere på golvet, Johanna. Det är väldigt så. Koncentrerat engagemang och allvar i publiken. Och vi har ett stort engagemang ute på i etern också. Vi har en hashtag som heter hostmote, som alla vet. Där kan man bland annat följa Twitterflödet. Eva säger, nu kör vi. Sånt gillar vi. Det kan vara lite hårt språk också ute på Twitter. Fy bubblan, var Alice Bah Kuhnke. Talar bra på RAS höstmöte. Mm. Hon följer det även via livesändning. Så det kan vi ha lite reklam för om man inte är här. Kan man följa detta via live. Men sen har vi Tarja. Varför utelämna prickar och ringar i texter på svenska? Blir ju knasigt ibland. Det korta svaret på det är ju att den här myndigheten har ju funnits sedan 1630 och vi har ganska mycket samlad erfarenhet. Vi kan de här grejerna, Tarja. Det var ju så att 1889 så hade vi en stavningsreform där det finns ett visst fog för att det kom in väldigt mycket extra å, ä och ö i svenska språket. Och sen så lade man till ä i en hel del ortsnamn 1912 och så. Flera kommuner gick ju ifrån det där, Helsingborg och Trelleborg, till lite mer ursprungligt språk. Nej, det är mest troll faktiskt här ute. Är det någon som twittrar här i salen? Är det någon som twittrar i salen? Nej. Men de vill inte skylta med det, liksom små händer. Nej, vi vet att ni gör det. Vi ska kolla lite grann vem som är här. Och nu kan inte jag komma på någon bra övergång här, så jag bara glider bort och börjar ner i den här hörnan. Vi är inte här bara för att det är trevligt, utan det ska ju tävlas också. Så jobbar vi. Mm. Har vi någon från Kramfors här? Här har vi. Kan du inte resa dig upp? Vi har ju haft en tävling i årets kulturmiljökommun. Vi har tre vinnare. Vi har Kramfors, vi har Landskrona och vi har Trollhättan. Ni kan resa på er allihopa. Så alla får se. Hej! Redan nu. Så. Och det, vem är toppdog i Kramfors? Hur känns det? Jo, men det känns trevligt och inspirerande. Ja. Och hur gör man för att bli bäst på kulturmiljö? Ja, man jobbar utav husen och man har bra medarbetare i kommunen som Lena här. Och ingen Twitter, va? Ingen twittrar, nej. Nej, börja inte med det. Det kan vara väldigt hårt där ute. Okej, Kramfors är då bästa kommun. Vilken skulle du säga är Sveriges näst bästa? Ja, någon utav de andra. Det är ett delat pris. Kramfors, Landskrona och Trollhättan är lika bra allihopa. Trollhättan. Där. Hur känns det när pampen i Kramfors säger att ni är näst bäst? Ja, man får väl ha överseende med lite mindre kommuner så, men att de har säkert sina förträffligheter där också, liksom vi har i Trollhättan. Trollhättan. Hur gör ni med hashtags? Jag hashtaggar inte. Men just med Trollhättan, Trollhatt. Ja,
Ja, det finns ju också en tradition på det, men att vi har kvar våra prickar i alla fall. Kul att ni är här. Grattis. Landskrona. Landskrona. Jag har en privat kärleksaffär med Landskrona kan jag säga, men det kan vi ta någonstans. Landskrona är vackert. Ni kan tänka Visby utan ringmur med ett stort fort. Ungefär så. Tre bästa i Landskrona. Tre bästa. Oj. Ja, du säger fortet så säger jag Citadellet såklart. Sen sitter jag på museet. Fantastisk pärla också. Och sen har vi det här omdiskuterade townhouse som man kan tycka vad man vill om, men det har ju verkligen gett uppmärksamhet till Landskrona. Och Sveriges vackraste koloniträdgårdar. Stor applåd igen för kulturmiljökommunerna. Tack så mycket. Och de ska vi förstås återkomma till i slutet av dagen under mer formella former.